Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag sitter just nu på Fertilatura i morgonsolen. Klockan är 8. Ja. Här är min roomie. God morgon Lollos vloggvänner. Jag tror ni har träffat henne förut. Vlogg nummer 2. Ja, är det på månaden? Jag har ingen aning. Okej, men hur som helst. Vi är, som ni kanske förstår, här på träningsläger. Så idag är det torsdag. Och vi kom hit i måndags. Och vi ska stanna i 10 dagar. Så vi är exakt en vecka. Så jag tänker att jag ska vlogga idag. Vi ska köra barnpass. Chilla lite. Jag tror inte jag har så mycket plugg idag. Jag ska shoppa mat för. Ja, okej. Så häng med. För nu ska vi ner till frukosten. Fick du panik nu? För att vi har stökigt. Ja, det är stökigt. Det här är min sida och det här är dina skor. Okej, jag ska visa vår lägenhet. Linnea och Sara bor där inne. Men okej, här har vi en toalett. Så, inte så mycket att se. Här har vi ett litet kök. Här är vårt sovrum. Ja, det är lite stökigt, jag vet. Här ute var vi precis, vår lilla balkong med utsikt. Här har vi ett vardagsrum som också är upp. Där kan man också gå ut i vår balkong. Sen här, dörren kan vara stängd, men nu är den öppen för att vi har en dubbel lägenhet. Som är exakt identisk. Hey, bro, me! God morgon mina vänner. Det är vloggdag idag. Okej, men vi ska bara byta om. Så går vi. Nej. Mot frulen. Man måste ha på sig munskydd överallt på hotellet typ. Förutom när man solar, äter, det är inte svårt. Och typ tränar utanför hotellets område. Oj, nu kommer en bil. Bam, bam, bam. Alltså snälla, hur fint. Smörj mig. Nej, men snälla. Smörj. Alltså, jag hade så mycket skrattanfall igår så att jag är på att dö. Stressanfall? Skrattanfall. Ja. Jag vaknade liksom av, eller jag drömde typ om driver's license. I natt borde jag. Jag måste visa den videon sen för dem. Det var Greta, det var du som sabbade igår. Ja. Här, visa. Okej, nu är det alltså barnprep. Här har vi gudinnan på flätor. Och här är gudinnan på 800 meter. Två utbakade, va? Ja. Eller hade du startat den? Ja. Okej, här blir håret. Nu ska vi åka till banan. Håret är klart. Det här har jag på mig. Och sen så har jag en knallorange topp. Greta, du matchar i rosa. Ja. Och jag vill lite mer. Leo. Okej, men nu måste vi skynda till taxin och hämta ut nyckeln till banan. Så. Vi hörs! Kan alla dra sitt pass? Linnea, vad ska du köra? Men jag ska köra uppvärmning först och främst, det är jävligt viktigt. Sen ska jag köra lite 80 meters lopp och sen drar jag av en 300-ring, 200-ring, 200. Åh jävlar. Ja, så med lång vila. Ja, du kan få se. Så här ser jag nu, så kan vi se efteråt. Okej, så du har ett riktigt sprinterpass. Ja. Ett 400-pass. Sara, du också? Lite liknande. Alltså 300 känns inte rimligt. Jag tänker 200-220 känns lite mer rimligt faktiskt. Ja, men det låter bra. Och Greta, du och jag då? Ja, vi kör ju årets första 800-pass. Eller säsongens första kanske man säger. Så det blir 2 × 6 × 200. Mm. 12 med stycken 200-ringar med oklar vila, det beror på hur trötta vi är. 90 sekunders vila mellan loppen. Ja, det är spikat. Och 3 eller 4 i seriepaus. Då ska vi springa den i bra 800 fart. Ja. Jo, men alltså, vi är jävla trött. Det är kul när det är över, det har jag kommit på. Okej, men vi kommer i alla fall dö tillsammans. Ja, nu kör vi. Först ska vi värma upp lite, ni får se detta var uppe.
skitbra, men... Ja. 12 stycken tvåningar på schemat. 90 i vila. Så här ser vi ut innan. Och så här ser vi ut efter. Där. Där är då sista 200-ringen på första serien. Ser riktigt lätt ut. Ja. Fan vad krigar. Tack och hej. Ja, kom igen. Ja. Fantastiskt kul. Hur mår du, min vän? Du har legat dig typ 20 min. Nej, men alltså, för fan. Jag var så ser ni. Jag bara, ja, okej, kanske. Så jag bara, så fan, jag sprang ner kort. Det sprang också jättekonstigt. Jag fattar inte riktigt. Är den på nu? Rullar det? Ja, det rullar. Ja, nu rullar vi. Nej, men hur känns passet idag, Divan? Helt okej, så jävla hård bana, så mina alltså, det låter som att du springer i klackar. Alltså, det är klackskor. De här var liksom helt nya. Och ser ni liksom, det har trubbats av. Ja, det är faktiskt allt här fram, ser du? Oh, jävlar. Ja, om ni ser inte, men det är liksom blivit, ja. Banan är så jävla hård, men det gick typ aldrig helt du har sågat liksom. Ja, men den har typ det. Och du då? Ja, men, ja, just det. Ja, nej, men innan passen så fick jag så jävla ont i magen, jag tror inte ni förstår. Jag bara, nu är jag alltså... Oh, vänta, jag har inte hört det. Nej, men alltså jag var så nervös, jag sprang runt här och bara frågade, bara, hello, where's, there's another bathroom here, or... För det finns bara en bajamaja här. Alltså jag bara, jag går inte in på den här bajamajan, det är typ 90 grader där inne. Det fanns ingen papper ens. Nej, ingen papper heller, det kan vi tillägga. Och jag bara, jag har så jävla ont i magen, jag bara, vad fan är det så? Så antingen så bara, antingen måste jag liksom, ja men... Number two liksom. Eller så är jag pissnervös och passar, visst inte vilket det var. Så går vi dit. Så nu är trigger warning på blod. Nej, men jag tror inte jag får mens då eller? Nej. Den är jättetidig. Så jag sitter där, bara, sitter där och bara, nej, jag har ingen tampong, nej. Och så känner jag så här, och Linnea, har jag sett... Så, du har inte sagt något. Nej, så jag lindar ju in med papper, det här alla tjejer ni vet. Ja, där nere fanns det. Så jag lindar papper, det här vet alla tjejer, ett jävla trick, och bara, och springer upp, blir med, bara, nu kör vi, och bara, okej, typ såhär, knappt liksom såhär har landat, så vi kör, och sen efteråt, jag bara, Linnea, har du en tampong, eller hon bara, va, jag bara, jag fick mens nu, hon bara, ja, så jag springer, nej, så mitt paus var kaos, jag hade ont i magen hela tiden, så jag säger bara, men du sprang typ ändå bra. Ja, så jag hade ont i magen, så jag trodde knappt jag skulle kunna springa rakt, så det är ändå något. Bästa du här. Jag säger bara så här, tjejer, krigare till tjejer, alla där ute, krigare, killar, you lucky fucking bastards. Där har vi summeringen av vårt jävla helvete. Okej, tack för oss. Tack för en fin storytime. Ja. Det kan vara bra för folk att veta att det här kan också hända inför ett pass. Exakt, det är ugly truth. Ja. Vi är tillbaka i vår lägenhet. Men innan vi åkte så stannade vi på en Dino-matbutik. Köpte vatten, 2 stycken. Greta köpte lite bars typ. Mm. Jordgubbar. Och sen... Och 8 stycken Cola Zero och en stor 8 liters vatten. Ja. Vi behöver inte visa vatten. För vi har frukost och middag här på hotellet, buffé. Lunch äter vi själva, det ska vi gå och göra nu för att vi är på hungriga rejäl. Klockan är fan efter 2 till och med. Ja, den är 2:15, jag håller på hungriga rejäl. Ja, jag med. Men ja, så det här ska vi liksom ha lite i poolen kanske? Jag tror att jag tar med mig cola lite mer. Ja, jag vill. Alltså, äntligen. Så gott. Vi är alltså tillbaka på hotellet som ni kanske ser. Det blir en tuna sandwich, fries, cola zero. Och en jävla bra utsikt. Ja, kan man inte klaga på. Helt OK sällskap också. Okej, här är vår view. Får jag se på en dans? Go, Sara!
Nu ska jag ligga nu i 3 timmar. Tack och adjö. Nu är det dags för bad i havet med de här 2 mupparna. Ja, vi badade faktiskt igår och det var otroligt skönt. Nu blir det till. Klockan är typ 5. Där är bästa solen. Upp till... solen kan du lära mina följare? Okej, alltså jag har fått höra, i alla fall i Italien, att solen mellan 5 och... Hon är italienare, så. Solen mellan 5 och 6, det är den du blir brun av. Så att om ni vill bli bruna, solen mellan 5 och 6. Fast är det verkligen så i Sverige? Alltså i Sverige, nej. Nej, men nu är vi inte i Sverige. Sol, så är det så här, ut och sola! Ja, men det måste ju vara så. Vi är i Spanien, så att då är det samma sak. Han visste att hon skulle komma, så är det. Hon fick panik för kameran var full. Nu är vi tillbaka på vårt rum. Jag har tagit en dusch, tvättat håret och tänkte smörja in mig och tipsa om produkter faktiskt. Men medan jag pratar lite. Den här kan jag inte tipsa så mycket om, för den köpte Greta nu på vår supermercado. Men jag blir så jävla torr att jag måste göra det. Nu så är klockan 6:15. Oj, mamma har ringt mig. Och vi ska byta om till yogakläder faktiskt. För vi ska gå ner, vi har satt en terrass på hotellet där man kan köra yoga. Så vi ska gå dit, mamma ska få hålla ett pass åt oss. Hon är ju bland annat yogainstruktör då. Så att vi ska ringa henne på FaceTime och sen så ska hon få hålla typ en timmes pass. Vilket typ blir då som vårt andra pass för idag. För att vi hade väldigt chill på eftermiddag idag. Vi typ inte gjort så mycket. Bara legat och somnat och haft det bra. Annars så brukar vi ha, vi har haft dubbelpass varje dag som vi kom hit. Och vi ska typ ha det. Vi har väl dag på söndag. Men annars tror jag att vi har det nästan alla, eller varje dag. Men typ vissa dagar som idag när vi körde hårdare intervaller så har vi lite lugnare på eftermiddag. Okej, men hur som helst, nu ska jag tipsa om... Alltså snälla, om du har torr i ansiktet, alltså du måste, fan det ringer Rickard. Om du har torr hy, alltså snälla du måste, Origins Drink Up Intensive, den här gröna då, det är egentligen en overnight hydrating mask. Men jag tar den typ, alltså som en vanlig kräm, jag kan liksom ta den på morgonen och den funkar lika bra. Så att om det är någon kräm ni ska, alltså det här är verkligen inte betalt eller någonting. Det här är den enda som har funkat på min hy typ. Och nu typ kyler den ner i ansiktet, det här är här. Stort tips. Tror man kan, jag som brukar köpa den här på Kicks. Lite dyrare men otroligt värd och den håller liksom typ länge. So that's a very good tips from me to you. Nu svarar Greta Rickard. Ja, jag försöker bryta och prata med någon. Hon vloggar. Vad sa du? Ja. Hej Rickard, jag ringer dig snart. Hej vloggen. Ja, men länge ska hålla på med det. Annars kan jag väl kanske klara er båda medan jag handlar av min när jag kommer hem. Okej, men jag kör först då. Ja, jag är klar snart. Vi lämnar bilen och vloggen i fred. Ja, jag ska ringa honom snart. Han vill fråga om vårt pass. Mitt andra tips är... Gretas olja. Alltså det här var ju liksom det största tipset jag har. Min andra tips, det har jag insett är en otroligt bra hårmask. Eller hårolja. Igår typ. Gretas. Alltså det är den godaste lukten jag har känt. Alltså jag kommer ställa den i mitt hår varenda dag. Jag måste köpa den direkt när jag kommer hem. Det är i alla fall en hårolja från... Det så här heter märket.
Ja, jag är redo för yoga. Nu ska vi ringa mamsen. Gud, jag gillar inte att ha blött hår uppsatt. Ja, men vi ser det asbra. Hej mamma. Men ingen musik har du. Okej, men det här blir skitbra. Nu kör vi. Bra kört. Det där var så skönt. 45, vad är klockan? Jo, så typ längre än 45 blev det. Gud, det kändes ju som det var 10 minuter. Alltså det kändes snabbt. Det var väldigt skönt. Nu känner jag mig stretchade och återhämtade. Jag är så redo för middag. Ja, så jäkla hungrig. Så vi går äta. Jag hoppas de har thai-gryta. Bra content här. Kyckling med sås. Ris med sås. Ska du spilla idag igen eller? Ja. Igår, det var så jävla. Det måste vi. Det var ute, det var typ grill igår. Ute servering. Grillbuffé. Linnea har tagit någon gryta typ. Står och ska ta sallad. Tar hela tallriken så här. Alltså får typ en sån här, sån här stor fläck på hela magen. Alltså det bara rann. Och en grå tröja. Nej, stoppade upp hela kön. Folk blev typ irriterade. Och vi stod där och garvade. Alltså vi stod och det var rent. Och vi såg bara hur kön stannade. Och vi tänkte bara, hur fan är det här som inte kan ta mat? Och så står Linnea med en fläck på tröjan. Det känns som att en bebis är väldigt spikt på din tröja. Ja, ja men det var lite helt, grönt. Alltså, och den var helt rent tvättad. Alltså. Ja, vi kör inte en repris idag. Nej. Nej, vem vet aldrig. Bra sådana vita kläder också. Thank you, thank you, thank you. Okej. Okay. Vad har vi ens? Lite fisk, risotto. Vänta, vänta. Är det vanligt? Tomat, va? Jag vill ha bubbelvatten. Jag gillar inte bubbelvatten. Jävlar vad brun du såg ut här. Greta, du är också brun. Jag gillar inte bubbelvatten. Grillad kyckling, lite aioli, köttbullar, broccoli. Ja, lite allt möjligt. Du får också, då kommer jag vara brun. Mm, jag lovar. Det var verkligen inte vackert. Här har vi lite massage som pågår. Vill du inte drömma? Jo. Fan, då måste jag inte ha. Jag ser lite rutten ut så. Snyggt. Men alltså, jag är så på riktigt. Jag menar det. Okej, klockan är 22:51 och vi ska sova snart. Jag tänkte avsluta den här videon med att visa vårt fantastiska försök på en cover på driver's license. Alltså jag är på riktigt imponerad. En TikTok-trend som varit över för länge sedan. Men vi ville ta upp den igen. Här ska ni få se lite bloopers. Okej. Imponerad över er, säger man, utveckling från en dag till en annan. Jag vill klara det hela. Men det kan inte visa för då är det liksom, ja. Nej, jag håller med. Det får man spara till TikTok. Ja. Får du lägga upp det? Nej, jag tror inte. Jo, du måste. Jag var inte med så jag bryr mig inte. Då måste vi sova. Ja. Tack för att ni har tittat på hela videon hela dagen. Det har varit väldigt trevligt.
Imorgon orkar jag inte vlogga, det är ju fan inte krävande. Precis det jag sa till dig. Alltså jag tyckte jag hade blivit brun, men i den där ser jag jätteblek. Ja, men det var lite konstigt ljus här. Jag har ju faktiskt vi får inte vår glow, men vi har glow, så ni vet. Ja, puss på er, godnatt, hej.